unga fjäll runt hård och stuva. Ting jord som solförlätt skuggorna ruva. Då i vårt mörka hus stiger med tända ljus Sankta Lucia, Sankta Lucia. Så mörk är natten under midvintertid. När det gäller grönvitt står ni fans alltid bredvid. I en retroskrud kommer vi, systrar och bröder, och ni ger oss det enda vi behöver. Vi bär med oss fanor och bajen i hjärtat vårt. Men utan ett stöd blir det allt mer svårt. När hovets portar öppnar är vi redo för strid. Och vår uppmaning inför detta hockeykrig. Så säkra biljetten din, är du snäll. Så ses vi på vår 10:e Bajenkväll.